Hej, nu ska jag göra uppgift B som ser ut så här. Och för att vi ska få ut y från triangeln så måste vi ta y delat på 1 är lika med 6 delat på 8. Och nu ska jag multiplicera. Jag ska multiplicera en etta där och en etta där för att få y för sig själv. Då blir det y är lika med 6 delat på 8. Sådär. Och y är lika med 6 delat på 8 är ungefär, eller är 0,75. Det blir 0,75. Svaret är 0,75 centimeter. Tack.